Hejsan, i dagens video kommer jag att visa hur man målar de här pumporna på sina naglar. Och jag kommer att visa hur man målar alla olika ansikten och ni kommer också att få se hur man inte ska måla. Så då sätter vi igång. Jag börjar med att måla alla mina naglar i två lager av ett orange nagellack. Men om man har ett bra täckande nagellack så räcker det om man bara målar en gång. Men jag behöver måla två för annars så täcker det inte. Och sen så tar jag akrylfärg i en ljusare orange, nästan lite mer gulare färg. Och målar fyra streck på nageln. Och som ni ser så målar jag dem lite böjt för att det ska ge liksom, ja, det ska se ut som att pumpan är rund och inte platt. Men man kan också använda nagellack om man inte har akrylfärg. Och sen så tar jag svart akrylfärg och målar två ovala prickar på, eller som ögon. Och de lutar lite snett in mot varandra. Och sen så målar jag två prickar som näsa och sen ett smalt streck som en glad mun. Och sen så kommer jag att måla små korta streck på det långa strecket hela vägen ut till kanterna. Och sen så tar jag grön akrylfärg och målar tre stycken snirkliga streck nere vid nagelbandet. Och sen är första pumpan klar så då är det bara att gå vidare till nästa. Så på nästa pumpa så målar jag ögon som trekanter. Och den här pumpan skulle jag säga att det ser mest ut som en traditionell pumpa. Och man kan försöka få ögonen så likadana som möjligt. Men det gör ingenting om de inte ser exakt likadana. Och sen så målar jag en rektangel som näsa. Och sen så drar jag liksom som munnen och så går jag ner och så där jag vill att det ska se ut som tänder. Så att man inte målar svärt där bara. Alltså det låter jättekrångligt när jag förklarar men ni ser ju hur jag gör. Och sen så fyller jag bara i det med svart. Och sen avslutar jag med att måla tre gröna streck uppe vid nagelbandet. Och som ni ser så målar jag dem lite annorlunda, lite mer böjda i kanterna än vad jag gjorde på den förra. Och sen på min lillfingernagel så målar jag ögonen med en så här böj inåt så det ska se ut lite som en pupill. Ni ser hur jag gör och jag målar bara ett öga för att jag kunde inte vinkla min nagel så jag såg någonting annat. Och näsan så gjorde jag bara som en lite trekantig prick och munnen som en boll med ett streck utifrån. Och sen avslutar jag igen med att måla grönt nere vid nagelbandet. Det ska man alltså inte göra, för jag råkade glömma att måla de orangea strecken före. Så jag råkade helt enkelt måla ögonen först, eller alltid svarta först. Så på det här ansiktet så målade jag ögonen som en liten prick med typ en spets, som droppformade ögon helt enkelt. Och sen så målade jag en prick som näsa bara. Och som mun gjorde jag en så här zigzag mun bara. Och jag målade den här nageln först och det var precis efter att jag var klar med den som jag kom på att jag skulle ha målat de orangea strecken före. Och jag ville fylla i den här munnen lite så jag gjorde den lite bredare bara. Så för att fixa till mitt misstag så fick jag måla det orangea över ögonen istället. Så just nu ser det lite konstigt ut men det kan man fixa till sen. Så då målade jag bara med samma orange färg över istället och ja, det här blev ju lite krångligare än vad det skulle borde varit. Så sen fick jag gå in med det svarta nagellacket igen, eller akrylfärgen, och måla på de orange strecken och liksom fylla i ögonen och munnen och allting så att det fick sin rätta form. Så då var misstaget tillrättat, så då är det bara att måla det här gröna igen. Och som ni ser så målar jag det också lite annorlunda än vad jag gjort på de andra. Så det här är inte alls så noga hur man gör dem, bara att man försöker ha dem ganska smala och så. Och till sist är det bara att avsluta med överlack. Och som ni ser så syns det ingen skillnad på de naglarna som jag gjorde rätt på och den som jag råkade göra fel på. Så det var ju bra i alla fall. Så nu har ni fått se hur man målar de här pumpanaglarna och också hur man inte ska måla dem. Hej då!